Men att din studsar i dem, eller? Ja, men det är spelar ingen roll. Jag studsar precis i slutet, så det hjälper inte. Vart lägger du din? Alla kan ju den, så. Det är lätt, va? Jag kan den inte heller. Va? Kan inte den? Nej. Alla kunde den då. Aldrig. Var lägger du den? Eller ja, så när du visar sådär så kommer jag ihåg. Den och den ska ha ihop. Så släpper man bara på den. Sweet. Jag brukar bara flasha dem. Då går den av runt hörnet där. Grejen är att lägger den här då kan vi gå på, alltså vi kan bara ända längst fram, alltså här då, och stå där. Längs med kanten och kolla rakt fram. Då går den in, ja, då lägger man härifrån, då glider den in.